Östermalma slott, ett slott i Sörmland. Lyssna och läs, träna ord, träna skriva. Ett slott, det är huset som kungar och drottningar bor i. På landet, det är utanför stan, där det är natur och mindre vägar. Jägarförbundet, det är en förening som många jägare är medlemmar i. Inredning, det är det som finns i ett hus. Sängar, gardiner, kuddar, soffor. Att äga, äger. Ett verb som säger att något är ditt. Inspirerad. Att man lyssnar och får idéer. Tittar och får idéer. Vilda. Det är djur eller blommor som växer eller lever fritt i naturen. Och djur, det är ju till exempel hundar och katter, men de är inte vilda. Sen har vi rävar, älgar, hjortar, grävlingar. Det är vilda djur i Sverige. En verksamhet, det är när det är aktiviteter som återkommer, som är regelbundet. Inte bara en gång, utan flera gånger. En konferens, det är ett stort möte med till exempel poliser eller lärare. En yrkesgrupp som träffas. En anläggning, det är en plats där det finns tillgång till vissa saker, till exempel restaurang och stora salar för konferenser. Man kanske har badhus, man kanske har relax och sådana saker. En jakt, det är när man jagar ett djur. Ungefär, det betyder cirka, så där. Väldigt, det är samma som mycket. En omgivning, omgivningar. Det är det som är runt omkring en plats. Till exempel det här slottet. Så är landskapet, naturen runt omkring är omgivningar. Vilda djur. Det är djuren som lever i skogen. En älg. Ett stort djur. Sveriges största djur med horn. En hjort har också horn och lever i skogen, mindre än älg. Ett vildsvin, det är som en stor gris med betar som lever i skogen. Väl värt, det betyder att man får valuta för pengarna. Jag betalar och jag blir nöjd med det jag får. Hyra in sig betyder att man hyr en lite större plats för någon verksamhet till exempel. TEX, det betyder till exempel en förkortning. BLA betyder bland annat eller bland andra och är också en förkortning. I Sverige finns det många slott. På landet mellan Södertälje och Nyköping ligger ett slott
som heter Östermalma slott. Svenska jägarförbundet äger slottet och därför är all inredning och mat inspirerad av vilda djur. Sedan 1946 har Svenska jägarförbundet haft verksamhet där. Slottet är idag en konferens- och utbildningsanläggning där jägarförbundet har olika utbildningar, till exempel inom jakt. Andra verksamheter kan också hyra in sig där. Östermalma är också ett hotell och för en natt för två personer får man betala ungefär 1100 kronor. På slottet kan man äta god mat och dricka gott. Det finns också väldigt fina omgivningar runt slottet. Det finns fin natur och en park med vilda djur som man kan besöka. Där kan man bland annat se till exempel älg, hjort och vildsvin. Slottet är väl värt ett besök. Lyssna och skriv. Nu läser jag texten igen och du skriver. Backa sedan filmen och rätta din text. Det här är ett bra sätt att träna höra och skriva. Lycka till! Lyssna, skriv. I Sverige finns det många slott. På landet mellan Södertälje och Nyköping ligger ett slott som heter Östermalma slott. Svenska jägarförbundet äger slottet och därför är all inredning och mat inspirerad av vilda djur. Sedan 1946 har Svenska jägarförbundet haft verksamhet där. Slottet är idag en konferens- och utbildningsanläggning där jägarförbundet har olika utbildningar, till exempel inom jakt. Andra verksamheter kan också hyra in sig där. Östermalma är också ett hotell och för en natt för två personer får man betala ungefär 1100 kronor. På slottet kan man äta god mat och dricka gott. Det finns också väldigt fina omgivningar runt slottet. Det finns fin natur och en park med vilda djur som man kan besöka. Där kan man bland annat se till exempel älg, hjort och vildsvin. Slottet är väl värt ett besök.